Lisa. Hej mamma. Älskling, är du hemma? Varför är du sen? Därför att jag var på kontoret och fixade. Varför är du sen? Knullar du någon annan, va? Du vet att jag bara knullar med dig. Du kan ge dig fan på att du gör. Dags att komma hem nu, va? Knulla klart dina småre på kontoret. Ni ska bara veta vad jag har gjort. Men inget går upp mot din bitch, va? Du vet att pappa knullar är bäst. Aj! Åh! Oh! Oh, du är inte så jävla kaxig längre, va? Kommer du eller? Vad är det? Men vad är det? Hej älskling. Lisa! Lisa!
älskling.